Samma som bröllopen. Du sitter här, eller jag fotar här. Och du sitter här. Ja. Det finns gott om platsen. Anders och Sanna kan sitta här. Ja. Eller där. Eller där. Öppna dörren. Ses han. Nu var det Anders. Nu är det Anders. Va? Jag har gått om platsen. Jag tar hand om kamera. Sakta med kamera. Jag Cecilia och Göran kan sitta bakom er. Ni får sitta här. Ni får första. Fast ni får huka
känner ni ska se här bak. Och välkomna hit. Välkomna till Stor. Nu ska vi alldeles strax starta igång här. Klockorna kommer ringa och sen kommer vi bara på Martin Wessin här från kvartetten här framme. Och efter lite tak så kommer du familjen komma in på det här. Här står salmerna. Jag kommer på att säga när vi ska sjunga. Så det är bara att få hänga på. Men vi låter klockorna ringa. Och så stillar vi oss inför nästa. Thank you.
I Guds Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Sjunga den första psalmen, psalm 248. Tryggare kan ingen vara. Och
Och det är det vi ska få vara med om. Vi ska få be. Gud, du som ensam räddar från allt ont, befria Lovina från mörkrets makt och skriv hennes namn i livets bok. Bevara henne i ditt ljus, nu och alltid. Ta emot korsets tecken på din panna, på din mun och på ditt hjärta. Jesus Kristus, den korsfäste uppståndne, kallar dig att vara hans lärjunge. Vi döper eftersom Jesus sa åt oss att döpa. Han sa så här: åt mig har getts all makt i himlen och på jorden. Gå därför ut och gör alla folk till lärjungar. Döp dem i Faderns och Sonens och den helige Andes namn och lär dem att hålla alla de bud jag har gett er. Och jag är med er alla dagar till tidens slut. Jag ska läsa en text till som också hör väldigt nära ihop med dopet. Och det var den vi valde när vi hade ett litet dopsamtal för några veckor sedan. Ja, du var bortrest. Men vi hade ett litet dopsamtal. Och det är från Galaterbrevet. Det är ni döpta in i Kristus, så har ni också iklätt er Kristus. Nu är ingen längre jud eller grek, slav eller fri, man eller kvinna. Alla är ni ett i Kristus Jesus. Jag tycker det är så stort det här, eller jag tycker det är så stort det här med dop. Det ser så lite ut. Man tar lite vatten. Man häller det på huvudet. Och vi tycker liksom inte att det är liksom ingen stor förändring. Vi ser ingenting hända. Det är så att Gud, han har lovat oss att när vi döper i Faderns, Sonens och den helige Andes namn, så möter han oss i dopet. Vi ser det inte, men han är här. Mycket starkt närvarande i dopets vatten. Och det är som att den här närvaron som liksom finns här i dopets vatten, den dröjer sig kvar genom dopet in i Lovinas liv, ja, och in i alla andra döptas liv också för övrigt. För Gud är här. Gud är nära. Paulus, han skriver så här på ett annat ställe: han har satt sitt sigill på oss och gett oss anden som en borgen i våra hjärtan. Ni har sett ett sigill. Äkta vara. Det här är mitt. Det här är det som jag ger. Gud ger och ger och ger. Han ger oss anden. Alltså jag skulle nog kunna prata i timme efter timme efter timme om anden, men jag ska inte trötta ut det. Vi ska ta lite kort. Anden finns så nära oss att anden finns i varje andetag. Och anden finns här för att hjälpa oss att leva. Att föra oss nära Guds hjärta. Ge oss kraft. Jag vet att ni är väldigt inne i musikstycken just nu och filmer just nu. May the force be with you. Många andra har ju sett de filmerna tidigare, men det var någon som inte hade sett dem som behövde se igenom dem nu. Vi tror i kyrkan att anden ger oss den kraften som är mycket starkare än den kraften som vi ser om i de filmerna. Att leva, att andas, att finnas.
Anden som påminner om Gud som älskar oss genom varje andetag. Amen. Vi ska få höra lite ledmotiv kring detta. Låter det vatten strömma fram som ger världen liv.
Sänd ditt ord och din ande så att hon som nu ska döpas i detta vatten blir renad från syndens skuld. Föd henne till ett nytt liv i Kristus och förena henne med ditt folk för vår Herre Jesu Kristi skull. Amen. Vi ska allihop få stämma in i kyrkans trosbekännelse. Och då är det så att längst bak i psalmboken, på insidan av pärmen, så finns vår trosbekännelse där. Och det är så här att när vi läser trosbekännelsen i kyrkan så är det lite högtidligt, tror jag. Vi står upp. Så vi står upp och stämmer in i kyrkans trosbekännelse. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är adlad av den helige Ande, född av jungfru Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himlen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den heliga Ande, en helig allmänlig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Amen. Vill ni att ert barn ska döpas till denna tro och vara en del av Kristi världsvida kyrka? Ja. Då gör vi det. Hålla med det. Ja, nu är det att mössan behöver vi ta av. Den är ju väldigt snygg. Jag frågade om jag kunde få en likadan förut, men det fanns inte. Vill du ha din hand? Nej, ska du få vatten? Kom. Hej. Lovina, jag döper dig i Faderns, i Sonens och i den helige Andes namn. Livets Gud, uppfyll Lovina med din heliga Ande och hjälp henne att dag för dag leva i sitt dop. Och här är hon, vår nya medlem i kyrkan. Välkommen. Ja, ser man inte dig? Där är det. Ja, du ska få komma tillbaka. Jag hör att du inte vill vara hos mig idag. Ja. Varsågod och sitt. Här ska ni få ett dopljus. Och jag tänder det på ett annat litet dopljus som står här borta. Det här dopljuset, det är ditt, Lovina. Det är, vet ni vad det här är för symbol här? Nej. Det är två bokstäver, ett X och ett P, fast det är ett grekiskt R. Att ni inte kunde det, hallå. Det är de två första bokstäverna i Christos, alltså Kristus. Det är en påminnelse om Jesus som säger, jag är världens ljus. Den som följer mig ska inte vandra i mörker utan ha livets ljus. Där får ni tända varje år på 1 oktober på själva dopdagen. Jag ställer det här. Och skulle det ta slut, brinna ner, är det bara att gå in i närmsta kyrka och hämta ett nytt. De ger så gärna ett nytt. Det är jag alldeles säker på. Här har ni ett litet dopbevis också. Och Anna och Bastian, ni får varsitt.
tagit ett skrivet uppdrag. Att vara faddrar. Att finnas för Lovina. Genom livet. En relation som liksom börjar nu. Och fortsätter, helt enkelt. Livet igenom. Som faddrar så får ni be för Lovina. Finnas för henne. Och finnas för Astrid och Pierre. När de behöver er igen. Jag tänker att de första åren här så behöver ni ju stifta en bekantskap och också visa här att 1 oktober är en viktig dag. Och det lättaste sättet att göra det är att varje år på 1 oktober komma anmälda eller oanmälda hem till herr och fru och så liksom fira Lovina genom att trycka i henne så mycket godis och kakor som bara går på så få timmar som möjligt. Så att hon liksom lär sig att ni är viktiga. Så, för henne. Och sen får den här relationen ta djupare vändningar. För så är det. Genom livet. Bastian, du hade någonting du ville läsa. Det heter Ett gudbarn av Stig Andersson. Att få ett litet gudbarn är en gåva av din äldre. Att man oss betrodd att stå i sån här. Man länkas till varandra med ett gudomligt band. Så själsligt är man nära, fast man går ses. Ett gudbarns liv man följer av omtänksamma skäl. Får man ha till uppgift att se till vad man ser. Och även i det tysta finns detta alltid kvar. Att man känner något särskilt för det gudbarns. När vi fick vår första son och han var ungefär så här gammal så vid ett tillfälle så träffade vi en äldre präst som kom förbi. Och så satt jag med den här grabben i knät och så tittade han på mig och så frågade han, är det er första? Ja, ja. Och då skulle han ge några råd på vägen, den här äldre prästen. Så får det ju alltid vara. Och då så sa han det att ja, du ska veta det att i en sons relation till sin pappa, eller ett barns relation till sina föräldrar, så går man igenom 3 faser. Den första fasen är, pappa, du är bäst i världen. Den är skön. Sen kommer den här fasen, farsan, du är töntig. Den är lite svårare. Och sen sa han, så kommer den här fasen, min pappa sa alltid. Jag vet inte, det kanske finns fler faser däremellan. Ni kommer lära känna det. Men det är så att relationen, hur den än är, så är det alltid så att ni är föräldrar till Lovina. När Lovina tycker att ni är bäst i världen. När Lovina tycker att ni är töntiga. Det kommer, jag lovar. Och när Lovina funderar på vad det var ni sa egentligen. Och det är så också i vår relation till Gud att ibland så tycker vi att Gud är bäst i världen. Ibland tycker vi att Gud är lite töntig. Och ibland undrar vi vad var det Gud sa egentligen. Det finns en bild där som står och håller om en person som sitter på knä som ser alldeles ömklig ut. Och det är en liknelse som Jesus berättar. Eller en berättelse som Jesus berättar i Lukas evangeliet. Då var det en son som sa till sin pappa, du, kan inte jag få en del av arvet? Alltså, kan inte du sticka och dö en stund, för jag vill leva nu med mina pengar. Och pappan, det här är ju en berättelse som Jesus berättar, han skiftade arvet, säger Jesus. Och så
gav han då hälften av sin egendom till den här sonen och så stack sonen iväg och levde rövare för de här pengarna. Och så småningom så gick det inte så bra för den här sonen. Pengarna tog slut på en det ena och en det andra. Och till slut så hade den här sonen knappt så han kunde klä sig eller äta. Om jag bara fick äta mig mätt av grisarnas mat, var det han drömde om där i den här berättelsen. Och så till sist kom han på, jag går hem till min pappa. För där kan jag i alla fall få ett jobb. Han behandlar sina anställda väl. Och så knatar han iväg och så har han gjort upp ett långt tal. Där han skulle säga så här, far, jag har syndat mot dig och mot himmelen och jag är inte värdig att kallas din son. Snälla, kan jag få jobba här? Och det där, den bilden som ni som sitter här framme ser, det är det på som pappan svarar. Han omfamnar sin son. Han bryr sig inte om vad sonen säger. Han ger inget jobb. Han ger fina kläder. Han ger en festmåltid. Och han säger, min son var död. Men nu har han kommit tillbaka. Och det är så Gud ser på oss. Det är så Gud behandlar oss. Vi går igenom de här faserna. Amen. Gud är bäst i världen. Eller, jag förstår mig inte riktigt på Gud. Eller han är lite tönt. Eller finns han överhuvudtaget? Jag vet inte riktigt. Men hans svar till oss är det svaret när vi väl vänder till honom igen. Nu så ska vi få be. Nu har jag pratat tillräckligt. Nu ska jag inte prata mer. Vi ska få be. Gud, vi ber för Lovina. Vi ber att du ska vara nära henne genom alla livets skeden. Vi ber för Astrid och Pierre och alla andra som finns runt omkring till ett stöd för Lovina genom livet. Fyll dem med kärlek så att de kan ge henne all den kärlek hon behöver för att växa upp som en trygg människa. Ja, låt oss alla leva i vårt dop. Låt oss få växa i tro och i hopp och i kärlek. Amen. Och vi ska få be Herrens bön, vår Fader. Och där ni hittade trosbekännelsen i psalmboken på samma uppslag, den nedre till vänster, där har ni Herrens bön. Låt oss be. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Ta så emot Guds välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och giver er frid. I Guds Faderns och Sonens och i den helige Andes namn. Amen. Och vi sjunger psalm 21, Måne och sol. Vatten och vind och blommor och blommor.
Ni kanske undrar om de här två stycken som vi spelar. Det första stycket heter On Nature of Daylight och är en låt som spelades exakt under tiden Lovina kom till världen. Så vi hade gjort en liten härlig spellista med några av våra favoritsånger. Och precis när faktiskt Lovina föddes så spelades just den här låten. Så vi behöver ju inte se hela bilden framför er. Ni kan ju konstatera den bilden av att personen i fråga som vi firar här idag kom till världen just då. Och den andra låten var ju då taget från Stjärnornas krig, episod 2. Och en av de lite finare stycken helt enkelt i den jag vet inte hur man säger en timme så två stycken viktiga låtar och sen såklart Viva la Viva, så vad kan passa bättre för att gå in eller gå ut eller bara fira livet. Lovina, Astrid, Moa, tyvärr inte här just nu. Men det är ju min familj, förutom alla er, ni också. Ni är min extended family. Men jag har haft en otrolig tur i mitt liv att få världens finaste familj. Jag och mina tjejer brukar jag säga. Jag gillar det. Jag får vara ensam kvar hemma. Jag har sina utmaningar. Men det är värt det varje dag. Och som man säger då i Star Wars, att man pratar om The Force och som PG pratar om den heliga anden. Så det är också en passion jag har skrivit generellt sett. Det vill säga att försöka se den livskraft som finns i både oss människor, i naturen och allting annat. Och det är därför vi blir så attraherade också av Star Wars eller av PGs fantastiska sätt att presentera detta ur det bibliska termerna. Och det gör att vi känner oss verkligen på den. Och i den livskraften, The Force, eller vad det är, så är jag säker på att vi alla tillsammans kommer kunna vara där på ett fantastiskt sätt för vår dotter. Och vi ser så mycket fram emot att var och en av alla ni kommer vara en del av Lovina. Och lite egoistiskt, vårt eget liv också. För vi älskar alla er. Så jättekul att ha er alla här. Och varför heter då Lovina? Lovina! Känner någon annan här någon som heter Lovina? Nej. Så hur kommer man på det? Ja, det är så här faktiskt att Lunds studentsångerskor, Bella Bortse, tjejerna som sitter här nere som snart ska förgylla vår tid med ännu mer musik. De hade en sångerska som hette Malvina. Och när vi var då njöt av Bella Bortse, som ni snart kommer få göra, så satt jag och Astrid och snackade. Gud, vilket vackert namn, vilket ovanligt namn. För det var en otroligt fin tjej också. Och då började vi leka och då hittade vi hem till Lovina, tack vare det. Så att vi har mycket att tacka er. Så med det så skulle jag vilja lämna ordet, eller sången, över till er. Så att ni kan få dela den magin som jag har alltid fått höra sen tidigare. Välkomna upp, en applåd för Bella Bortse. Thank you.
med glas och där har börjat. Thank you.